Okej, hej, jag heter Isak Gudén. Säg vad du heter. Tja, jag heter Erik Pandu, han är känd. Och idag ska vi köra en Game of Scoop i Nova Vallentuna. Till local. Oh, oh my god. Men ja, kör vi igång. Oh my god, jag börjar. Okej, vad ska vi börja med? Vi börjar lätt. Jag kör en etta till Brian, den här lilla. Quick. Ja, det var double bry. En grej bara, vi kör två försök på alla trick så att det blir lite roligare. Okej, men nu är det Eriks trick. Fingerwhip 180 här. Fingerwhip? 180. Det är nice. Där. Ja, okej, nu är det mitt trick. Jag kör en typ så här 180 bonk, bonk, whip in i den här lilla kuppen. Ja, yes, nej. Nice. Ja. Kör en gång direkt, Erik, direkt. Erik har S och nu är det Eriks trick. Var i den där. Okej. Okay. Street. Okej, okay, nu är det mitt trick. Ja, nu är vi i vägen här. Okej, ja, det är mitt trick. Jag kör en... jag kör quad whip på hippen här. Okej, okay. Vi får se om jag sätter. Okej, ett försök kvar. Ett försök till. Okej. Ah, mina hälar. Du har SC. Ja. Okej, det är ditt trick. Vad kör vi? Hallå, Denny! Ett och till bar whip i den där lilla kupen. Okej. Ja. Okej, nu är det mitt trick. Jag kör en bar frontboard 270 double whip in i lilla kupen. What the fuck? Bra, jag kör whip finger i backen. Yo! What? Yo! Yo! Clean! Okej, det är mitt trick. Jag kör en... okej, jag kör en... bar twist whip på hippen. Okej, SEO. Oh, SEO. Ja. Okej, vad kör du? Jag kör Wallard på den här väggen. Oh no. I got a fucked up really bad. Okej, det är min trick. Jag kör en jag kör en fan, jag vet inte vad jag ska. Jo, jag kör en
Okej, jag kör en... Alltså, jag kommer ju ingenstans. Jag kör en whip, rewind, rewind över flyouten. Min grabb vill ha en också, men jag har ju en. Oj, oj, oj. Gör en sån igen då, det är så. Släpp. Yo. Kli. I'm gonna do a bar whip. Nu är jag på humör. Jag kör en... Okej, vänta, nu har jag varit på tungan. Bara twist bang. Upp och finger whip i banken. Han var... Det var... Jag testar bar whip bar igen. Jag tycker han får den. Han får en rebay. Han får en rebay på den. Redo. Redo. Han får en redo. Han får göra om för han var så jäkla nära. Okej, jag testar... Nej, men det kan ju du. Okej, jag testar en 3 bar bara step up, men jag kommer antagligen faila. Men jag gör det här bara för det är nice. För orten. För orten, ja. Var nära, Isak! Var nära! Direkt inte. Okej, nu är det Eriks stick. Här kommer Erik. Live. Vi sänder live från Erik. Tja. Min arm är... jag kör... 3 attack över här. Yo! Den var stor. Den var stor. Y! Och det var... Yo! Vad kör du för trick? Jag testar en 360. Man snurrar ett varv. Bar. Twip. Över. First try ever. Yo! Bam på den! Bam på den! Tummen också! Tummi! Ett försök till. Kom igen, Gisle, hur kan du quitta nu? Du är så här nära. Du är så jävla. Du satte dig förut. Winners never quit, quitters never. Okej, tack för att ni tittade på Game of Scoop. Fast egentligen så var det lite fusk för att Erik här, han var bajsna och det var därför han typ inte satte trycken. Annars hade han vunnit. Nästa video blir How to bajsa med Erik. Ja. Yes. Stay tuned. Ja. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att följa mig på Instagram, @iascooters, och följ mig, Trudelulu. Yeah. Och följ han. Men i alla fall, tack för att ni tittade på den här videon. Hoppas ni tyckte den var nice. Och ni får jättegärna kommentera. Följ mig också. Ni vill... Ja, följ honom också. Ja. Kommentera. Hela. Ja, det heter han. Det här blir längsta slut. Ja, det ska vara långt. Okej, men kommentera om du har fler skots. Och... Följ min YouTube-kanal, Pandemedia. Ja. Men vänta, alla måste vara med och säga hej då. Kom, alla. Okej. Okay. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Ah. Hej då. Hej då.